Mitt namn är Emil och det här är min far. BG. Och vi tänkte att ni skulle få hänga med oss lite när vi är i garaget och skruvar och när vi är ute på lite bilträffar och ute och åker moppe och ja, när vi håller på med allting vi håller på med helt enkelt. För vi är totalt tokiga. Vi gillar det här. Ja, det här är vår grej. Ja. Så att vi tänkte ni skulle få följa med i alla fall. Som sagt, jag har hållit på med det här i många år. Jag hade min första bil 79, en Camino 69 och sen har det bara vandrat på bil efter bil. Jag byggde Rod 94, en T-Hot. På 2000-talet byggde en 32 och haft många jänkebilar emellan. Men nu tänkte vi att far och son ska göra det här tillsammans som man egentligen velat hela tiden. Ja. Och vi visar lite grann vad vi håller på med här. Och, ja. Ni får hänga med helt enkelt. Jajamän. Vi kan väl börja här borta då. Så här kommer väl första storprojektet egentligen. Det är min första bil. Kan du hacka år nu? Ja, väldigt många år. Lite för många år för att det ska se ut så här. Men det är väl dags att ta tag i. Mm. Det är jävligt fin potential på den. Luftfjädring, en Cheva-motor, en Camaro-bakaxel och en 700-låda. Så vi plockar väck Bjuckens originalgrej bara för att vi vill ha en driftsäker bil som fungerar. Ja, och det är svårt att ta tag i grejer. Absolut. Så det ska bli kul att bygga den här. Absolut. Några timmar. Många timmar. Det blir ingen lack på denna bilen, men den är så pass fint patina så vi behåller den som den är där. Ja, så det ska vi göra. Och ja, det är en Bjuck 55 Century. Som köpte av en kompis. Han satte i ett luftfjädring och allting på den. Så att jag har bara, han tog väck det innan jag köpte den. Han har även ramlyft och gjort det blir ram och sånt på den och satte i ett bakaxel. Så jag fick den som ett skal med chassi och kaross. Ja, alltså det är ju en komplett bil förutom motor och låda då. Sen så har jag köpt nytt elsystem till den som jag har börjat lödda ihop med instrumentbäraren. Och detta är en Cheva 350 då som vi byggde, det är ett par år sedan vi byggde den. Ja, 3 år sedan vi byggde den. Vi gick igenom den helt och bytta det som behövdes. Det blev lite golvringar och lager och ja, vi har gjort det som behövs med den helt enkelt. Så ser det ut. Vi kan väl filma lite från sidan med kanske. Det är jävla tuffa bilar faktiskt. Speciellt med lite luftfjädring och sånt för det blir lågt och fett. De blir kaxiga. Helt enkelt. Men den är väldigt frisk i plåt och sådär överlag. Det som var är väl vidgjort. Sen är det lite småskador och skavanker. Men som sagt, det är ingen ny bil heller. Så den ska vara i det här skicket. Och det mesta är listväg och sånt följde med. Så att det ska ju givetvis dit igen. I all röra så ser man det nya elsystemet där nere. Så vi tänkte väl att vi ska försöka få igång den rätt så snart här så småningom. Så vi ska i alla fall starta upp den och se så allting funkar. Sen får man ju börja inifrån och dra el och men det var ganska allt som matchas in och ja, den är relativt klar i botten. Det är lite bromsar och sånt skit som ska fixas, men bromsar och sånt är lite på den också så att det mycket är gjort redan faktiskt, får man ändå säga. Så det ska bli kul. Icke att glömma, det här gjorde vi, ja det är snart ett år sedan, en lackbox. Ja, en liten. Och här kommer jag vilja stå mycket och måla. Och det här är, tycker jag är på amatörnivå jävligt roligt. Ja, det är. Så vi blir nog måla lite bilar också och vice versa. Så småningom. Men det blir senare. Sen kan vi se. Jag står faktiskt en Volvo 140 69. Jag har gjort en kopia på min
absolut första bil jag hade. Bilen. Nu är den skiten och den, men ganska lik min första originalbil här. Alltså, Enda som skiljer att jag hade själv i Slotmax 1978, det var rätt så svårt att få tag i, men då hade jag bak på den på några år. Och BFK-däck på den, rätt var det, tog i stjärnkant och allting. Jag tänkte 5,5, då breddade jag 4 stycken original 140-fälgar till 6 tum istället, för det är 6 noll i bredd på dem här. Men det är originallack, likadant som min var, för den var grön från början, den här bilen. en liten kul story med är att den här bilen, jag tror jag var 12 och var på min första praktikplats. Så var jag på pappas dåvarande jobb och jag fick vara med där och jag tror jag skulle vara där en vecka och sånt. Och andra dagen så rullade den in och så sa han, den kan du riva ner själv. Och jag fattade ingenting, så började jag riva front och sånt på den, för den var smäll då. Så visade sig att den gubben som hade den, han ville att pappa skulle ha den. Så ja, så det var första bilen jag skruvade, men det är första bilen jag körde också. Ja, det var ju fler än det senare vid carporten hemma. Ja, det gjorde jag. Men det är kul bil. Man ska förvalta de gamla bilarna. Volvo har alltid legat varmt om hjärtat med. ja. Overdrive och sånt i den och byggde faktiskt en B21 med smidda kolvar och vev och sånt. Jag skulle lägga i den, men det ligger bakom bilen fortfarande. Det lär nog dröja några år innan det händer. Men Vi har lite annat att pilla med först, men den är ju i bruk, alltså det är bara att ut och åka med den. Så att, den är väldigt skitig. Där står den. En nyborrad och Ja. donartopp och ja, det. Så det är ju ett B20-block från början. Som borrar till B21. Ja, blocket är B20, borrar till B21. Ja, och toppen har du gjort vid. Sen har vi 2 Timo-kammar till den, va? Så det ska bli jäkligt ballt också. Får se om vi får en liten bild på sidan. Ska jag flytta mig? Ja. Det är inte så van med det här med kamera. Nej, men det kommer. Det gör det absolut. Men den här lackade du när du bodde i Dalarna? Nej, jag lackade i Dalarna, i garage hos en kompis. Lackade denna och hans? 72, jag lackade samtidigt. Grön, samma med här. Pastellfärgen. Ja. Och denna var ju mörkgrön metallic från början. Så jag ville ha en originalkolor som jag hade på som du hade på din. Mellanblå heter den. Mellanblå. Ja. Ja. Så är det. Sen, ja. Jag vet inte, vi kan väl bara ta en liten kik här. Vi kan ju visa lite flygplan, för det har jag hållit på med hela livet och flöjt. Modellflygplan som ska efterlikna riktiga plan. Så det är modeller man bygger och sen så, det finns många som bara bygger också och inte flyger, men det är ju häftigt att kunna använda det. Står det lite där uppe också. Nu har det inte blivit på några år man har hunnit flyga så mycket, men nej. Men det kommer väl om... Jag har fått Emil Torberg också, han tränar, han flyger bra nu. Ja, men det är svårt. Man vill ju inte sätta det i backen. Ja, det är så många som precis. Jag vet inte om... Ja, vi tar moppehörnan sen. Vi går bortåt här. Så, här är lite småprojekt också. Där har vi en klippare. Och här bakom... Vi kan ta väck den här. Här bakom står en till. Som vi tänkte bygga lite racer av när vi har tid till det. Det är postmotorer 125 i dem och åka lite stubbrace med dem. Det är populärt i England och vi tyckte det var jävligt främt. Det var ju klassik i Rättvik för några år sedan och det var där, de har ju i tradition massa gräsklippare och sånt som ja, de på gatorna. Där fanns ju allting på original till maskiner som gick duktigt bra där. Ja. Ja, det är coolt att kolla på faktiskt. Det är ju det var gamla sådana här amerikanska klippare. Ja, det är främt. Det kommer bli en gång att vi gör ordning dem och åker lite och har lite skoj med dem med. Absolut, det kommer det.
Så man måste vara lite bred i leken. Ja, man får ju hålla på lite med allting. Men allting som låter och ser häftigt ut, det är kul. Det behöver inte bara vara bilar utan det kan vara vad som helst. Det är fränt alltid. Ja. Och det är det som är så roligt med bilkulturen och motorkultur. För det är så mycket blandat och många håller ju på med mycket olika grejer. Och det är kul. Så är det bara. Det hör ihop. Ja, det gör det verkligen. Absolut. Jag vet inte, det är lite reservdelar. Lite gamla motorer från bilarna. Vi har inte kommit till bilarna ännu. Men, Nej. Men den vänstra motorn, det är en 350 och den låg i min skiva innan. Och den högra är en 360 Mopa som låg i kudan innan. Så sen har vi lite smått och gott. Lite reservdelar måste man ju ha med. Det är pappa som har samlat. Det är nog tur om det. Ja, du har hållit på lite längre än mig, va? Och mer ska det bli. Ja. Man har haft mycket genom livet men nu får man samla. Man har sålt mycket också men nu behöver vi samla på oss mycket grejer igen. Ja. Sen här har vi nästa. Ja. Ja, min kuda. Nu får du gå fram. Ja, vad ska man säga om den? Det var en T40 i den. Hävde på lite hästkrafter, donade lite växellåda och byggde lite bakaxel och potential i den. Den går riktigt bra. Det är en rolig bil att köra. Väldigt roligt. Jag har planer att sälja den. För det första sitter man på golvet, typ som på en Camaro. Om man kört en 20-25 mil och är 65 år så är det inte så bara hoppa ut. Jag vill ha en 55 igen, jag har bestämt mig för. Det har jag haft innan med. Och bygga en riktig racebil av, givetvis som man rullar på gatan med. Så den här är faktiskt ute till försäljning. Och jag hoppas få sålt den för det är en fin bil. Ja, absolut. Kulan är ju jävligt häftig, annars hade vi inte köpt den från fasta banden. Nej, de är brutalt snygga. Ja, men som sagt, man ska kunna åka och vara bekväm och känna att man kommer ur bilen. Jag har åkt skeva hela livet. Det här på gamla var köpte jag en sån här. Det är lite annorlunda allting. Ja. Så är det bara. Så är det. Det är en jävla fin bil och en rolig bil att köra. Men... Och de är brutalt snygga. Jag har lite tanken att behålla men jag är rädd för det. Får jag tag i en 55 igen sen blir den stående sitt hand. Alltså det är bättre att få loss lite pengar i den och bygga precis det man vill ha den. Verkligen. Så finns det någon som är intresserad så står den i Halmstad. Och den är i gott bruksskick. Vi har en mailadress som vi kommer lägga ut på sidan. Så skulle det vara så att man känner att man är intresserad eller så kan man ju slänga iväg ett mail eller så. Det är ju enkelt. Så får vi se vad det blir för spännande sen. Men som sagt, den är här fortfarande och vi har gjort en hel del grejer med den. Så den kommer säkert dyka upp lite så småningom. Det finns inga tveksamheter, det blir en 55 igen. Det vet jag. Men... Där står en bil borta, en svart. Det är en förbaskat snygg bil. Den är jag lite halvkär i. Det är jag med. Men det är inte min. Ja, det är det väl. Ja. Men... Och den har vi äntligen lyckats få ordning på efter många resor motorn EU. Många insug. Det är inte... Båttaget ditsatt. Egentligen är det inte jättemånga motorur i. Det är 2 gånger jag har haft ur. Inte 3. Nej. 2 gånger. Men då... jag kan dra lite om bilen först. Det är en Bel Air 60 som är... alltså det är en skapligt skick. Den är ju lite ruff. Men det mesta under till är gjort. Så att där sitter polytronbussningar. Jag har förstärkt upp chassit och där sitter en Ford 9-tums bakaxel. Sitter en 350 TO350 växellåda som vi byggde i vintras och förstärkt upp med extra lameller och lite heavy duty kit och shift kit. Sen sitter en 400 smålock, en Chevrolet
som är i ordning också. Så att det är mycket godis. Ni kommer få se sen på senare video vad som ligger i. Ja, där sitter skivbromsar runt om. Det mesta är i ordning gjort som sagt. Det är ju mycket att göra utvändigt fortfarande, men det var ju denna vi mäckade insug på. Men vi fick ge oss där. Det var bara ett test, insugsvideon, men det var mer grejer som behövde göras. Så att, det får ni se sen. Vi har haft en hårddisk som har kraschat bara, så vi ska skicka iväg den och se om vi kan få tillbaka vårt material. För jag vill inte gärna riva ut motorn på denna igen och motorn på kulan igen. Det är så roligt är det. Det var nog faktiskt kulare att tänka på. Den har varit ute och Jaha, den har varit ute många gånger. Men det är ju också... Jag har mycket med insuget och det här. Det har varit mycket fångat. Vi har ju första motorn till den här som var i när pappa köpte den. Och den är ju inte... Den är inte skitrolig i det blocket. Nej. Det har varit någon och knackat på. Rätt ut genom blocket på den här sidan. Ja, man kan se där i botten där tåget ska sitta. Det har varit någon och knackat lite där. Så den låg i. Och sen så byggde vi en 360 till den. Det var den som stod där borta innan. Men det var ju inte... Det var ju inte den roligaste maskinen och så kanske. Den går bra, det är inget fel på den så. Men det är ju fräna med en 340. Och de är ju varviga som in i bänken. Så att... Vi lyckas få tag i en här i Sverige. Det är också attraktivt. Idag tror jag knappt om tag i en 340. Du får komma in i bild. Det är inte med i bild, det är bättre utanför. Nej, men så är det. Nej, men just det lyckas du hitta den. Ja, det är ju. Så ja, vi kan väl ta ett varv runt 60 också. Ja, det tycker jag. En manlig bil, jag menar den ser väldigt snäll ut, karossmässigt sånt, det ska vara egentligen en glidare de här, men sån malle där är den. Ja, den går bra. Så jag tycker det är jättefräckt. Det är coolt. Mycket coolt. Det är coolt det. Och den ska vi måla om givetvis. Vet inte, bilen kommer bli svart igen, men sen vet vi inte om vi ska byta det färg på taket. Nej, vi får se. Ska vi köpa inredning till den och... Vi får se vad som händer, men ja, precis. Det är klart det blir lite kul sen, får vi hoppas. Den kommer med mycket i alla fall, det tror jag. Det finns en hel del på den redan. Som ligger på den här kraschade hårddisken. Men yes, då går vi vidare till nästa ställe. Då har vi moppehörnan här borta. Och det är skoj. Ja, det är roligt. Det är riktigt skoj. Hållit på med hela livet med mopeder och ska vara moppa också och åkt mycket moppe. Och i Halmstad är det mycket gott moppefolk, många träffar, många rundor, mycket socialt. Ja, vi har en tradition. Varje nyårsafton träffs vi på morgonen här inne i stan och åker en riktig runda i ur och skog. Spelar ingen roll hur kallt eller varmt det är. Och då, där har vi ju favoriterna, eller vinterfavoriterna kan vi kalla dem. Det är ju de två skönheterna här. Det är det snyggaste. Ja, absolut snyggaste moppar. Och de brukar vi köra nyårsrallyt med. Ja, det är lite slit och släng. De är i gott slit och slängskick kan man väl säga. Man kan ta ut. Den här sitter det automat på. Det satt bara på ett fåtal Florida för. Jag kommenterar som motor på en sån här och det är lite bara nästan köra lite bil faktiskt. Ja, den är cool. Det är speciellt är det. Nej, men de är perfekt om det är ruskväder eller ja, det spelar ingen roll vilket väder man tar ut och åker med dem ändå. Ja, precis. Sen här har vi en liten italienare som pappa vigde som depåmoppe när han körde go-kart. Och där sitter en treväxlad sax på den. Inte från början. Nej, det satt en Benelli treväxlad handväxlad från början på den, men jag har varit lite trött så att jag åkte på en sån här med 5,5 och körkort och
Det går fint den lilla moppen. Ska gå fort i depån. Jajamän. Ja. Sen här har vi en liten Monkey-kopia. En liten sak. Den är också rolig att åka på. Men det är som sagt, ja, det är inte bekvämaste. Nej, man sitter jävligt lågt på den. Ja, det gör man. Det gör man. Den är smidig. Du smiter förbi. Sen här har vi nästa. Och det är Det är min favorit. Min kompis när vi var 15 hade en sån här. Och jag trånade efter den. Jag hade en annan moppe. Också jävligt fin moppe. Men panten var häftig. Panten är jag häftig. får tag i en sån här. Det var 10 år sedan nu. Så det var totalrenoverat. Det är allting gjort vid. Så att fyrväxlat. Växellåda i den och original 5,5 också på denna. Och det är en Fabbis-moppe. Ja. Den är rolig att åka med. Den är rolig att åka och den är skön att åka på. Det är en riktigt fin moppe. Sen här har vi en riktig busmoppe. Ja, bygga Dalarna. Det är bara hopplock alltihop. En TS-ram som jag gjorde lite vaggar på. Svetsade om motorfäste. Satt en saxmotor, 50 kubiks crossmotor på. Suzuki K50 hjul, en cradle och gaffel. Ja, som sagt, det är hopplock alltihop. Ja, det. Men rolig att köra. Den går fort. Ja, den går riktigt fort. Ja, det gör den. En rolig moppe är det, helt klart. Sen ännu en favorit. Ja. Suzuki M12 69. Hade ju också en kompis, eller har en kompis här i Halmstad. Peter Karlsson heter han, som har exakt likadant. Fast hans inre ytskikt är ju inte den. Och massa andra. Nej, Ja, mycket Suzuki i Halmstad. Och det är fina moppar att åka på också. Ja. Det är något speciellt i det. 100%. De är... Låga, fina och mjuka. Man sitter gött och... Nej. Man åker klockan på dem. Helt underbar. Så har vi Halmstad här. Rex, givetvis. Absolut. Gammal Rex. Sportmaster. Jag vet inte, 65. Ja, Typ kan det vara. vet inte Det är faktiskt. helt original ut, men jag har varit filat till den också och faktiskt borrat upp den till 60 kubik. Så väggarna i cylindern, det är som rakblad, så tunna är de. Men den lirar på rätt bra. Ja. Den gjorde du vid Dalarna med ju. Jag gjorde, ja den, Jo, jo det gjorde jag. Absolut. Det gjorde jag, det har du rätt på. gjorde du. Sen här har vi en liten Kina-kopia som jag gjorde vid i trädgården hemma. Och målade och gjorde vid. Det enda vi inte lackade i trädgården, det var ju tanken. Och så hottade till den lite, den såg rätt tråkig ut innan, men den dög att åka på. Den går fort. Den går fort och det är en kul moppe också. Det ska gå fort. Ja. En helt original Sportmaster. Jag tror det är 65 där. Helt orörd. Den är faktiskt inte pillad med någonting och den går klockrent. Den går inte fort. Det är Man synd att cyklar se. nästan i fatten, men det är lite kul att ha en sån också som inte man har klabbat med överhuvudtaget. Absolut. Den är i 100% originalskick. Den är faktiskt jävligt fin för att vara. Ja, en bra skick. Absolut. Sen har en Alabama här, en av de första som kom, som vi ska renovera också. Ja. Men det är ju, Ja. jag får tag i delar runt omstans och det har, till vettiga priser. Alltså det är svårt att få tag i grejer idag till vettiga priser. Men här har jag lyckats samla ihop i alla fall så att det ligger. Här är nästan en komplett moppe. Det är lite som saknas, men det får man ta sen. Det blir något projekt framöver också. Busbygge. Sen här är ett busbygge till. Det är en K50-ram och K50 sving breddad och K50 gaffel och så M12-tank och en liten Kina-sadel. Sen sitter en AM6 på den. Så det blir nog en liten raket sen får vi hoppas. Det är mycket godis i den motorn så det blir kul. Det blir ett projekt framöver här. Som ska bli jäkligt spännande faktiskt. Ska det. Ännu en Rexare Sport. Ja. Under produktion, den har stått så 5 år. Ja. Den har inte hunnits med, men alla delar finns. Precis. 2 ramar till har vi så vi ska bygga förhoppningsvis 3 stycken. Ja, det kommer sen Vilka framöver. olika svart och röd och den här. Det som är kul med moppar är att det går fort när man håller på med det. Ja, man ser varje dag. Men bilarna tar ju en jäkla tid. Alltså det, så de har ju ätit mycket tid här. Det kommer att bli lite mer moppar och sånt framöver också. Precis. Och här har vi
Du kan berätta. Ja, den köpte jag en kompis uppe i Skedala för ett antal år sedan. Det är komplett moppe, men det är lite jobb med den. Ja. Så den ska vi också göra vid. Ja. 2 stycken Florida står här. Absolut. En bakom mig som också ska bli mopeder. Det är en Dakota som var så jävla dålig i ramen där. Det såg ut som de hade skjutit en hagelbössa igenom den. Så jag ville behålla grejerna. Jag konverterade om ramen så att den har en 6 på den också. Så det ska också bli en sån där liten rolig moped som går fort. Det är också en busmoppe. Sen har vi en M12 till. 67. En 67. Som också är hyfsat komplett. Det är lite grejer vi saknar. Det ligger en helt... och lite små grejer. Men vi har motor och... nyrenoverad motor till den. Och lite godis där. Och, ja, så att det blir spännande. Här har vi... Dakota står där under som ska bli en original Dakota när det blir färdig. Ja, det blir ju en original Dakota. Jag samlade på mig lite delar upp i Dalarna. En kompis, eller rättare sagt i Gävle. För vi har mycket puckmotorer och mycket puckdelar. Det var en puckverkstad. Ja. Och jag tror... Ja, det var det nog. Ja. Det var det nog. Så där har du samlat på den en hel jäkla del. Sen har jag lite moppar kvar uppe också som ska ner. Så det blir 3 moppar till, 3 eller 4 moppar till som står där uppe. Det blir det nog. Men det här är kul, åka moppe är skitkul. Ja, det är roligt, det är roligt. Sen här har vi lite mekhörn. För mopparna, vi tänkte vi får ha ett ställe för dem också. Det är smidigt när man är här och håller på. Lite kul sen där. Det är ju det höj- och sänkbara säng. Från Säter. Det var skjutningar på den från början. Men det byggde om där så man kan... ha moppar på den. Ja, moppar på den. Jag köpte den faktiskt här och Ja. där uppe. Ja. Så det är lite skönt. Ja, det Vi är har skönt. 2 hörnor vi kan skruva i. Här inne om man säger så. Ja. Det är här. Så det Ja. Ja, just det. 71. Ja, Här har vi det är också en fin. fina mopp också. En K50, en 71. Brutalt snygga moppar är det. Och som sagt, de också, de är helt underbara att åka på. Det är... man flyter fram nästan. Ja, men så är det. Som på mål. Det är Svävar. Ja, det är speciellt det. De päronformade tankar, det är brutalt läckert är det. Faktiskt. Också renoverad i Dalarna ju, när du bodde där. Jag hittar det. Ja. Så är det. Ja, men det är lite vad vi pysslar med, eller ska pyssla med. Ja. Så detta är mopedhörn. Så det kommer bli lite hoppa fram och tillbaka. Ja. Lite bil och lite moped och lite annat. Och Ja, det blir lite körning och... blandad kompott. Ja. Och det är ju roligt när man inte bara står med samma bil eller samma grej. Eller vi tycker det är roligt i alla fall. Det blir man får lite variation på det. Och slipper stå med samma saker hela tiden. Det är Nej, kul. ska det vara kul måste man byta. Det blir för lite annat. Ja, det blir det. Det blir Släppa för det och komma tillbaka igen och komma något annat. när man får lite ny energi också. Helt klart. Absolut. Så är det. Ja. Ja, så ser det ut här i garaget. Och vi vill gärna att ni hänger med och tittar på det här. Om ni tycker det är roligt och givetvis. Men det hoppas vi. Och ni får gärna prenumerera på kanalen och slänga en tumme upp för det är kul. Så det händer lite. Så får vi göra mer helt enkelt. Precis. Yes. Det har varit jätteskoj om ni hänger med på det här. Ja, verkligen. Vi tycker det är kul. Ja, det gör vi. Och tycker det är kul att ni tittar med. Helt klart. 100%. Här kommer säkert hända en hel del roliga saker. Både fram och tillbaka. Och fel och rätt. Och... Ja, det blir inte alltid rätt. Ni får Nej, hänga med det- på allting. ja, Så ja, det ja, behöver ja. ni inte vara oroliga för. Det strular för oss också. Det gör det. Hela Det är tiden. många gånger det är 1 steg framåt och 2 steg bakåt. Det är inget snack om den saken. Men så är det ju när man skruvar. Det är för alla ju. Ja, Så det... ja. Så att ni får hänga med på allt. Ni är jättevälkomna. Tack så mycket. Ha det jättebra. Ha det gött. Hej. Hej.